Ja, då är jag på Majresan som går till Kotorbukten. Och jag befinner mig i staden Tivat. Ja, i vilket land är jag nu då? Ja, då är man i Montenegro. Och Tivat har en trevlig strandpromenad med en rad av barer. Och Tivats nya del in till hamnen är ett trevligt område med moderna byggnader. Och Tivat har cirka 6300 invånare och landets största flygplats några kilometer utanför stan. Och staden ligger intill Kotorbukten med höga berg in till staden. Och här finns många trevliga barer, så det passar ju bra att inta lunchen här. Och en lokal öl går på 37 kronor. Och en hamburgare med pommes frites går på 117 kronor. Och valutan här är euro. Och givetvis en cappuccino som går på 22 kronor. Och totalt har republiken Montenegro cirka 617 000 invånare. Och huvudstaden Podgorica är landets största stad med cirka 150 000 invånare. Och Montenegro är belägen vid Adriatiska havet på Balkanhalvön. Och Montenegro gränsar i norr till Kroatien och Bosnien-Hercegovina, i öster till Serbien och Kosovo, samt Albanien i söder. Och landet var en av 6 socialistiska republiker som tillhörde Jugoslavien mellan 1945 och 1992. Och runt hörnet på strandpromenaden ligger hamnen Porto Tivat. Ja, dagen börjar gå mot sitt slut och jag anlände Tivat igår kväll. Och nu dags för middag. Och en pasta carbonara med en öl går på 174 kronor. Men då är ju dessa trevliga strandbarer dyrare. Och jag avslutar kvällen med en cappuccino som går på 28 kronor. Och jag bor på ett privat boende som är riktigt fint, som går på 218 euro eller 2435 kronor för 6 nätter.
Och jag bor högst upp i detta hus hos ett trevligt och hjälpsamt värdpar. Och här i denna butik handlar jag maten och vatten till frukosten. Och lägenheten ligger cirka 5 minuters promenad upp från huvudvägen. Och idag fick jag klippa håret som gick på 10 euro eller 112 kronor. Och in till vägen vackra kyrkan Sankt Sava. Och jag fortsätter promenera ner till centrum och hittar ett café. Och bästa cappuccinon i Tivat går på 22 kronor. Och jag fortsätter ner till hamnen och hoppar på turbåten. Och båtresan går på 12 euro eller 134 kronor enkel väg. Denna färja över bygden avkortar vägen till Dubrovnik i Kroatien. Man kan även köra runt bygden, men det tar en timme längre. Och från Tivat är det bara 65 kilometer till Dubrovnik. Och där framme ser man staden dit turbåten går. Och så kommer vi till staden Perac eller Perast. Och båtresan hit tog en timme. Och båten är eldriven så den går sakta. Och en mysig bar in till vattnet. Så man kan ju inte låta bli att ta en cappuccino som går på 31 kronor. Och mitt i stan står Sankt Nikolaskyrkan. Och kyrkan byggdes år 1616. Men en del tror att det stod ett tempel på denna plats innan kyrkan byggdes. Och bak i kyrkan står 55 meter höga klocktornet som byggdes 1691. Och det är en liten kyrka med flera religiösa objekt. Och i kyrkan finns en sidoaltare i marmor. Man kan även gå upp i klocktornet och få en vy ut över staden och bygden. Och längs med vattnet och strandvägen finns flera trevliga barer och små hotell. Och Perast har bara cirka 400 invånare. Och det tar bara 15 till 20 minuter att promenera staden från ända till ända. Och stadens museum. Museet grundades 1937 och man kan gå med på en guidad rundtur i museet.
De flesta byggnaderna i staden är från 1600- och 1700-talet och har kontrollerats av många olika länder genom åren. Och Perast är en mysig liten stad med många vackra gamla byggnader. Ja, där ute i bukten ser man de 2 öarna. Norrmännen är ute och kör Balkanrutten. Och Montenegro har MNE som landskod på registreringsplåtarna. Och nu tar jag båten ut till ön. Och båtturen går på 56 kronor. Och Kotorbukten eller fjorden är en flergrenad vik, ofta förkortad till Boka. Och Kotorbukten tillsammans med staden Budva är Montenegros populäraste turistmål. Och ön till vänster är Sveti Dorde eller Sankt Georg som blir på svenska Sankt Göransö, som är den andra ön utanför Perast. Och kyrkan på Sveti Dorde är från 1100-talet. Och den gamla kyrkogården är för den gamla adeln från Perast och vidare från hela Kotorbukten. Men det är denna ö som man besöker, som är Our Lady of the Rocks. Och efter cirka 10 minuter anländer vi ön. Och denna ö är en konstgjord ö, skapad av stenar och genom att sänka gamla beslagtagna skepp lastade med stenar. På ön står en romersk-katolsk kyrka som är från 1600-talet. Och kyrkan är den största byggnaden på ön och inrymmer även ett museum. Och kyrkan färdigställdes år 1722 och är byggd av lokalt utvunnen sten. Också lite drönarvyer. Och bak i ön vid kyrkan ser man ön Sveti Dorde. Och till vänster ser man mysiga staden Perast. Och längst bort i bukten i högra hörnet ligger den gamla staden Kotor. Kotorbukten är så stort och djupt att stora kryssningsfartyg går in hela vägen ända fram till staden Kotor, längst inne i bukten. Andra ändan på ön finns en liten souvenirbutik och ett litet fyrtorn. Och båten tillbaka till Perast.
till lunch en hamburgertallrik med en öl som går på 160 kronor. Och det är läget som bestämmer nivån på priserna. Och här finns många mysiga varor och då får man betala ett mystillägg. Och på eftermiddagen tar jag ekobåten tillbaka till Tivat. Och efter en timme och 135 kronor är jag tillbaka i Tivat. Och en svalkande Nixiko-öl som går på 40 kronor. Och en bit upp från strandbarerna går en grillad kyckling och en öl på 127 kronor. Och nästa morgon promenad till busshållplatsen. Intill hållplatsen finns en kiosk med massor av tidningar. Och här kommer bussen som ska gå till den gamla staden Kotor. Och bussen går på 2 euro eller 22 kronor och tar cirka 45 minuter med alla stopp. Det är smala vägar så man får låna någon skor för att mötas. Framme i Kotor. Kotor är inkland mellan bygden och Brantaberget intill. Och Kotor är en mycket gammal stad som grundades på 400-talet före Kristus. Och vid kajen står en av kryssningsfartygen som besöker Kotor. Och längre ut i bygden står 2 andra kryssningsfartyg. Centralorten i Kotor har cirka 5300 invånare. Och hela Kotor-kommunen har cirka 23 000 invånare. Och utanför stadsmuren finns en liten marknad med bland annat frukter. Och här huvudporten in till gamla staden, som är en av de bäst bevarade medeltidsstäderna vid Adriatiska havet. Och högst där uppe på berget ser man fortet som man kan vandra upp till. Givetvis börjar jag med en cappuccino som går på 38 kronor. Och klocktornet är ett landmärke i gamla staden och känd för sin lutning som uppkom efter en jordbävning 1667. Och tornet är omgivet av en stenpyramid och var tidigare en plats för skam för medborgare. Och klocktornet ligger mittemot huvudporten. Och här finns en labyrint av kullerstensgator, torg, kyrkor och palats. På detta torg står Kotorkatedralen,
som är Sankt Tryphonskatedralen. Och katedralen invigdes 1166 och återuppbyggdes efter jordbävningen i Dubrovnik år 1667. Den romerska arkitekturen innehåller en rik samling artefakter. Och den är äldre än många berömda kyrkor och katedraler i Europa. I interiören finns fresker från 1300-talet. Ovanför huvudaltaret finns en stenprydnad där Sankt Tryphons liv avbildas. Och här finns även en relief av helgon i guld och silver. Och kyrkan är Kotors mest kända turistattraktion, som var tidigare stadshus. Och jag fortsätter genom labyrinter och torg. Och här finns många mysiga barer. Och staden har varit under många olika styren genom åren. Och landområdet runt Kotorbygden har ett rikt religiöst kulturarv med många kyrkor och kloster, både katolska och ortodoxa. Och muren runt gamla staden är 4,5 kilometer lång. Och här kommer man upp på muren som följer huvudvägen in till fjorden. Och staden var en del av den venetianska republiken från 1420 till 1797. Det är höga berg runt Kotor och där nere torget med klocktornet. Det är mycket turister här nu när 3 kryssningsfartyg ankrat i Kotor. Och innanför murarna finns flera kyrkor. Och under senare tid har Kotor varit under Ryssland och därefter under kungariket Italien. Och från 1810 under franska imperiet som togs över av britterna i en attack. Och här finns många små torg med barer och restauranger.
På detta torg står Sankt Lokskyrkan. Och intill den gamla strukturen av kyrkan. Ja, här ska jag inta lunchen innan jag tar an berget. Och en pizza med Nixiko-öl går på 206 kronor. Ja, det vet att jag har betalt på dessa ställen. Och här är porten till leden som går upp till fortet uppe på berget. Ja, folk bor innanför murarna. Men lokalborna undviker nog barerna med höga turistpriser. Och leden går i zigzag uppför bergssidan, högre och högre upp. Man börjar få en fin utsikt över Gamla stan och bygden, eller fjorden som den också kallas. Och steg för steg kommer man högre och högre. Och jag satt ner jackan i ryggsäcken för att inte bli svettig. Och inträdet till leden går på 15 euro eller 167 kronor. Så man betalar vid grinden en bit upp från gatan. Och här finns flera ställen där man kan vila om man börjar bli trött. Och första etappen till kyrkan som färdigställdes år 1518. Kyrkan ligger en bit upp i sluttningen på berget Sankt John. Och kyrkan lär vara den äldsta byggnaden i Montenegro, som är från 500-talet. Det är 1400 trappsteg och även sträckor med bara grus. Vilket kräver att man har lite bättre skor, typ vandringskängor, eller som jag, joggingskor. Det är mycket båttrafik i bygden. Det finns rester av gamla byggnader även på vägen upp. Och där nere ser man leden zigzacka upp för berget. Men jag är inte uppe ännu och det lär ta cirka 1,5 till 2 timmar drygt upp till fortet. Kotorbygdens kust har varit bebodd sedan antiken. Och regionen ingick omkring 170 f.Kr. i romerska riket. Och Kotorbygden har flera välbevarade städer från medeltiden. Och Kotor finns tillsammans med bygden på Unescos världsarvslista. Ja, då är jag uppe i Sankt Johns fortet var landets flagga vajar. Och nu regnar det lite lätt med en kall vind. Och fortet ligger uppe på berget med samma namn. Och heter även San Giovanni-fortet.
Och fortet började befästas redan runt 168 år före Kristus. Och fästningen byggdes ut och förstärktes venetiansk styre. Venetiansk tid var från 700-talet till 1797, då republiken Venedig var en dominerande makt i regionen. Och längre bort i fjorden ser man de två andra kryssningsfartygen som gästar Kotor. Och nere i Gamla stan igen. Och en cappuccino som går på 39 kronor. Och så tar jag en taxi upp till Linbana-stationen. Tyvärr finns inte Uber i Montenegro, så man är tvungen att ta en taxi. Och linbanan tur och retur går på 18 euro eller 200 kronor. Man får en fin utsikt över Kotorbukten och bergen runt. Och högre upp kommer man in i molnen. Och uppe på berget finns en park med en del aktiviteter. Och inne i molnen finns restaurangen som heter Forsa Kuk. Och efter en kopp te för 61 kronor tar jag linbanan ner igen. Där nere ser man flygplatsen i Tivat med staden Tivat till höger in till bukten. Ja, man är händerna på taxierna som är enda transportmedlet till och från linbanan. Och taxin till Tivat går på 240 kronor och tar cirka 10 minuter. Och nu dags för en lasagne för 106 kronor plus ölen 28 kronor i en bar som ligger utanför de dyra strandbarerna. Och den bästa cappuccinon inne i centrum för 22 kronor. Och nästa dag promenerar jag till busstationen. Och nu för att ta en titt på staden Budva. En enkel biljett går på 50 kronor. Och vi kommer ner till havet med jazzbeats nedanför. Och efter en halvtimme anländer vi busstationen i Budva. Och jag börjar med en cappuccino som går på 24 kronor. Och jag promenerar till en busshållplats för att ta bussen till Sveti Stefano. Och bussen kör längs med Adriatiska havet. Och efter en 10-15 minuter anländer vi stället. Och ner från vägen till stranden där dagens huvudmål ligger. Ja, där har vi Sveti Stefano eller Sankt Stefan. Och Sveti Stefano har varit en ö, men är idag förbunden med fastlandet. På ön fanns några hotell som stängdes 2021 och därmed hela ön.
Enligt tradition sägs det att staden byggdes av skatter som beslagtogs från turkarna. Och Svete Stefano byggdes och befästes under 1400-talet. Ön förvandlades till ett lyxigt och unikt hotell på 1960-talet. Där ser man ingången till staden, men tyvärr är grinden stängd för besökare. Ja, det är synd att man inte kan besöka ön. Det skulle ha varit intressant. Och ön fick sitt namn efter en kyrka som tillägnades ärkehertig Stefan Promusenik. Vid någon tidpunkt var detta den huvudsakliga platsen där hövdingar samlades. När den jugoslaviska regeringen omvandlade ön till ett lyxhotell och flyttade de återstående invånarna till fastlandet. På båda sidor av anslutningen till ön finns sandstränder, dit folk från hotellen intill på fastlandet kommer för att bada. Här i hörnet innan klipporna finns en restaurang där man fick sig en cappuccino. Längs med stranden ser man flera hotell. Och ursprungligen hade ön med sin fästning 12 familjer. På 1800-talet etablerades en by på ön med en befolkning på cirka 400 personer. Och jag hoppar på bussen tillbaka till Budva igen. Och till lunch tar jag en wienerschnitzel som går på 11 euro eller 123 kronor med dagens kronkurs. Plus en öl för 42 kronor. Och jag fortsätter ner till hamnen för att ta en titt på Budvas gamla stad. Och här är porten in till gamla staden som är ungefär 2500 år gammal. Gamla staden är känd för sin medeltida arkitektur och smala gränder. Gamla staden omges av stadsmuren och innanför murarna kan man se kyrkor, museer och restauranger. Och här finns flera små torg med restauranger. På detta torg står kyrkan Svete Ivan i hjärtat av gamla staden och byggdes ursprungligen på 700-talet. Dess nuvarande utseende med en trevåningsbasilika härstammar från 1400-talet. Och nu måste jag svalka mig med en Nitsikko-öl som går på 56 kronor. Budva
har 13 300 invånare och det bor fortfarande folk inne i Gamla staden. Och heliga Trinitikyrkan byggdes på slutet av 1700-talet som står intill citadellet. Och nu en titt in i citadellet och inträdet går på 61 kronor. Och här finns stora salar och bibliotek, vackert möblerat. Och en titt uppe på gårdsplanen och muren. Ursprungligen är citadellet från 400-talet före Kristus. Och här kommer man upp på murens högsta punkt. Och en vy över Gamla staden med nya Budva i bakgrunden. Och här ser man en samling norska bilar som kör Eurorally 2025 till Balkanländerna. Och så tar jag bussen igen tillbaks till Tivat. Och en cappuccino på en av de fina strandbarerna. Ja, det är den 10 maj idag. Och idag har man en religiös tillställning som firas varje år. Det är en ortodox tillställning som är den största religionen i landet. Det väntar på att en ledare inom ortodoxa kyrkan kommer över med båt hit till Tivat. Och när han är här följs alla åt för att fortsätta till en kyrka. Nya delen av Tivat består av fina hus och hotell och restauranger in till vattnet. Men det är betydligt dyrare att bo i den nya delen, vilket är orsaken till att jag bor i den gamla delen. Och Tivat är inte stort. Allt är på gångavstånd. Och Tivat, med landets största internationella flygplats, ligger nästan mitt i Kotorbygden. Och mysiga Perast med de små öarna ligger i norra delen av bygden. Och den gamla staden Kotor ligger längst in i bygden. Reser man hit är det absolut enklast att flyga till Tivast, men även till Dubrovnik och ta bussen hit. Eller som jag gjorde, flög jag till huvudstaden Podgorica och buss därifrån, som var det billigaste alternativet. Och sista och 7:e dagen på resan tar jag bussen till huvudstaden Podgorica, cirka 2 timmar, och sista biten taxi till flygplatsen till en liten och trång terminal.